Mina damer och herrar. Varmt välkomna ska ni vara till Nyfikna Idioter. Nyfikna idioter är att lyssna, testa och dela nya lärdomar tillsammans. Principerna för det här samtalet är att Lyssna för att förstå. Lär in och lär ut. Och lek när det fastnar. Vi har tre lärare med oss mot bordet idag. Vi har Katarina Grafman. vi har Emma Ridderstad. Och vi har Daniel Kolga. Varmt välkomna ska ni vara. Och dagens lektion handlar om Mindfulness och Metaverse. Och vi kommer gå raskt in i en nyfikenhetsrunda där första frågan lyder Vad är Mindfulness? Ordet är fritt. Varsågoda. Ja, men då hugger väl jag då. Eftersom ni var så tysta. Mindfulness för mig det är ganska enkelt att man som människa finner någon, full, någon typ av meningsfull tillvaro. Att man känner tillfredsställelse i sitt eget liv och inte bär runt på någon typ av oro och ångest som skapar stress. Och jag tycker att det är viktigt att särskilja just lycka från meningsfullhet. Det här kan vi säkert prata mer om, Daniel. Mm. Um, men just den här känslan av att man är tillfredsställd med sitt liv, för det är också det som ger ett inre lugn, och då klarar du av ganska höga stressnivåer, om du känner tillfredsställelse i ditt liv. Så det är mitt svar på det. Mm. Jag håller med om allt och skulle vilja lägga till att det handlar mycket om att, för mig i alla fall, att inte identifiera mig med allt som händer i kroppen och i hjärnan och Att liksom förstå att det kommer och går. Det går upp och ner på något sätt. Att inte gå in i det inte re reagera så mycket som att kanske reflektera. Då, då håller jag också med om allt. Då. Och för mig, Jag tycker att jag skulle vilja sätta en mellan mindfulness och... För, för mig är mindfulness när vi släpper tankarna på då och, och sen nutid och, och är, är det som är fokus. Så Vi är här och nu. Enligt definitionen så tror jag att det är att vi är här och nu i tanken och, och, och verkligen närvarande. så. Men jag, jag, jag skulle vilja säga att när vi är förbi det, att vi inte ens tänker på vad vi tänker utan vi bara är närvarande. Och då känner jag att då är det är det flow och det är det ultimata tillståndet av jag tänkte också bara lägga till, det, för jag tycker det är jätteintressant att du sa det här med att man kanske inte ska hela tiden reagera på hur man reagerar. För jag tror att om vi pratar om mindfulness idag, vi lever i en individcentrerad kultur där vi pratar väldigt, väldigt mycket om individen och den självupplevda känslan av, att, av sitt eget liv. Och då tror jag just att om man tittar mycket på psykisk ohälsa så, så har vi blivit väldigt fokuserade också hela tiden på att känna efter hur vi mår hela tiden. Och vi kanske kommer komma in lite mer på det sen, just unga och ohälsa. Det handlar väldigt, väldigt mycket om idag om att tittar man på många utav influencers så är du ingen om du inte upplever psykisk ohälsa av något slag, vilket också fört med sig att unga tjejer känner efter jättemycket. Och jag ser även det i arbetsplatsstudier där vi tittar på organisationskulturer, hur människor Eh, när de hela tiden får frågan om stress. så jo, de känner stress. Så att jag tycker att det är jätteintressant med reflektion. Eh, att man hela tiden tänker och förhåller sig, hur mår jag egentligen? Hur mår jag just nu? Mm. Istället för att se en helhet. Så, att, så det är mycket viktigt, tror jag. Ja, men det är så lätt att gå in i det annars. Att man går in i att man reagerar. Och sen går man in i att man reagerar och så blir det en reaktion. Alltså, det kan ju bli en metaeffekt av det. Mm. Så att ta liksom, ett steg tillbaka. Och det, jag upplever nästan att alla lider av det lite. Vi är så snabba på allt. Allt ska ha en reaktion, hela tiden. Korta meddelanden, mm. snabbt. Liksom. Det ska gå så otroligt snabbt i allt. Håller med. Mm. Jag tänker också på... Är det inte svårt för många att känna att de jobbar med mindfulness? Jag, jag tycker ofta jag får återkoppling att Ja, men jag har jag provat det där, jag får inte till det. Jag, tycker, jag blir bara nervös och stressad om jag ska meditera eller liksom hitta det här tillståndet med mindfulness. och eh, Man är lite otålig, man vet att man behöver det, testar och så nej, det funkar inte. Mm. det inte. Det, nu slänger jag ur en liten ja, så alltså, jag, jag har varit en sån, jag har sagt hela mitt liv, jag kan inte meditera. Det spelar ingen roll. mig också. Ja, alltså, för att jag har som monkey brain, det spelar ingen roll. Jag har räknat apelsiner i bokstavsår, alltså frukter i bokstavsår. jag har gjort TV-provat allt tills man liksom inser att det är, det är här det sitter. Och det är ju det som är hela grejen. Mm. Att komma ur det här, tron om att man inte kan. Mm. För att vi är så programmerade från det vi föds nästan till att vara här ute hela tiden och bara reagera på allt som händer. Mm. Mm. Känner ni att ni är bra på mindfulness? Jag har blivit hundra gånger bättre än vad jag har varit, garanterat. Jag har nog varit en som har reagerat på allt, tyckt väldigt mycket, haft starka Alltså väldigt så här, gått in i allting väldigt hårt. Till att liksom ta ett steg tillbaka och bara ”men gud, jag gör ju ingenting av det här, jag behöver inte liksom vara så stark i allting. Och det är ganska skönt. Mm. Jag, tror att, jag tror att det är jätteviktigt att hitta sin egen form av mindfulness. på det som du pratar om. för Mindfulness för mig kan också vara, då tänker du kanske jättemycket på, eller jag har tänkt det här med att nu ska jag sätta mig och meditera. Mm. Att man hittar sin egen form för mindfulness, för jag är inte heller den. Och jag har ju då haft fördelen att testa det som ni gör, och för mig funkar det jättebra. Att du aktiverar din hjärna på ett sätt som gör att du inte kan tänka på någonting annat. Mm. För mig är ju samma sak. Mm. Och det som ni gör, är den typen av mindfulness tycker jag. Så att jag tycker det är viktigt att liksom komma ihåg att mindfulness är så olika beroende på att vi är så olika som människor. Det är inte en sak och det är inte kanske stillhet, utan det kan vara helt andra saker. Tack för de orden. Vi har ju ett till ämne inbakat i det här samtalet, så nästa fråga är, vad är metaverse? Då börjar jag. Ja, det känns som en givare. Ja, alltså för mig så är, och det här är lite problemet lite grann när man pratar om metaverse, det är att det är ett sådant laddat ord. Det betyder så otroligt mycket för så många olika. Så jag ska säga vad det betyder för mig, för det är typ där som jag skulle vilja ha diskussionen idag. Och det är att för mig det är det en vidareutveckling av internet. Det är egentligen att det vi gör idag i 2D, det kommer vi ha möjlighet att kunna göra i 3D. Och vi kommer kunna göra det genom olika typer av teknologier, främst AR och VR kommer vi uppleva det genom, men också liksom spatial computing där vi är kvar i den här världen och blandar det fysiska och det digitala. Och de kommer liksom ha olika uppgifter eller olika lösningar för olika typer av saker som vi vill kunna göra. Så för mig är det en vidareutveckling av det som vi redan har utvecklat en gång. Sen är det klart att det blir också en plats förhoppningsvis där man kan liksom gå in och göra och se och vara på olika saker. Men jag tror att den vet vi inte riktigt hur den kommer se ut den. Det är ju liksom väldigt spekulativt på det sättet. Hur, hur skiljer den sig från second life uh, med, med ditt tror, perspektiv? För mig så är ju second life egentligen att du bygger upp ett tv-spel nästan. Du bygger ju upp liksom en, en reell kopia av den här världen eller du bygger liksom vägar och hus och på samma sätt. För mig så är metaverse och det här ser vi ju lite nu händer. Det är lite som när internet kom och jag var i tidningsbranschen eller på att Man skulle liksom trycka in tidningarna i internet. Man bläddrade liksom på online. Samma sak gör man nu. Man för in lite 2D tänk i 3D. Så att det ska inte vara en värld som är liksom nu går vi in i metaverse och så går vi på gatan utan nu går vi in i metaverse och får en upplevelse av någonting. Den här teknologin ska ju tillföra någonting. Annars ska man ju inte göra det i 3D skulle jag säga. Mm. Så att mer som en... Du skulle kunna gå på en konsert i VR för att sen dela en shoppingupplevelse med en kompis för att sen jobba i New York och ha ett möte men dela en digital space utan att du behöver åka dit. Mer som ett, liksom ett internetverktyg. Mm. Mm. Ja, men jag, jag, jag håller med om den beskrivningen. Jag, och jag kan tycka att det är spännande när man tänker sig att man hittar sin glädje eller sin upptäckarlust i det. Och eh, nu har vi, är det en väldigt fotbollsintresserad familj eh, som jag har med söner som tittar på alla matcher. När de kan sitta på avbytarbänken eh, på, på favoritlaget eller kanske till och med var med på planen eh, i metaverse. Eh, då, blir, då blir det spännande och, och lustfyllt. Det är väl det ena spåret. Det andra, jag, jag kan väl tycka att eh, människan som varelse behöver inte mer digitalisering. Eh, eh, om vi pratar ur, ur perspektivet hjärnan. Eh, så, så å andra sidan så kan jag eh, Ja. ja jag tycker det är spännande men också lite, lite obehagligt. Mm. Och jag kan säga att jag vet inte vad metaverse är. Jag har, jag har ingen upp, liksom upplevelse av det och det som jag gör är snarare att jag studerar hur anv människor använder olika typer av teknologier. Så att jag är nog mer den som inte uttalar mig så mycket om vad det är. Men har ju jobbat jättemycket med att jag hjälper dem som utvecklar och tittar på vad funkar, vad funkar inte för människor? Vad är tillfredsställande? Eh, vad är det för funktioner på vilket sätt? Eh, så att jag tycker att det finns så mycket duktiga människor som utvecklar, som kanske har bättre koll på vad det är och på vilket sätt metaverse skulle kunna vara bra i olika sammanhang. Eh, för jag tycker det är så väldigt mycket prat om digitalisering nu, generellt sett, också med AI och så vidare. Och jag vill, som du säger, jag vill hålla fast vid människan. Att vi har liksom, vad är viktigt och tillfredsställande för människan? För annars kommer det komma så mycket som mattar ut oss. Både användarmässigt och oss som människor tror jag. Så det är viktigt att vi liksom behåller fokus på vad är bra för människor och vad är tillfredsställande? Så jag jobbar mycket just med att se hur teknikutveckling påverkar oss som människor i olika typer av sammanhang. Mm. Men för nu, det kändes som du höll med lite om min, den, den dystra sidan eller den lite farhågan. Men jag vet ju att du också, eh, när det tjatas om att barnen har för mycket skärmtid, då brukar du säga ja, men vänta lite. Mm. Absolut. Mm. Ja, men, och det är jättemycket prat om det, eh, apropå alla restriktioner kring unga. Och det har ju nu i höstas kom det olika restriktioner hur man skulle förhålla sig till det. Uh, och där, det, det, för mig är det liksom, uh, så, så egentligen är det precis samma sak, för du måste ha kunskap om hur människor använder tekniken. För mig är det så, som jag har ju studerat unga och hur unga använder smarta telefonen, uh, år ut år in känns det som nu. Och där är det så viktigt, för det man ser på vuxenvärlden det är att man begränsar sig och säger att ah, men de har för mycket skärmtid. För det är en enkel, ett enkelt sätt att förhålla sig till någonting som man känner att man inte riktigt kontrollerar. Eh, likväl som att prata om målgrupper och så vidare. Allt som är svårt och komplicerat, det gör man förenklingar av. Och det är ju så tydligt att man inte kan titta på barn och barns användning, ungdomars användning på det sättet. Du måste gå ner och titta på vad är det de gör? Är de i skolan? Umgås som med kompisar? Tittar de på en film? Umgås de i något, kanske någon community där de diskuterar schack eller något spel och så vidare? Uh, och det tycker jag är det viktigaste, att man alltid, alltid går ner och tittar på vad är det man gör, istället för att liksom göra förenklingar. så Det är därför jag tänker just när man tittar på utvecklingen av den här typen av teknologier så måste man gå ner och titta på hur människor använder det och på vilket sätt de påverkas för att du också ska liksom kunna göra det bästa som också blir bra för människor. Uh, och tyvärr lever vi i en värld som alldeles, alldeles mycket generaliserar och förenklar. Uh, och då leder det också ofta till att vi får Fel typ av teknologi, fel typ av eh, information och så vidare. Och så vidare. Men tack för frågan. Då. Mm, mm. Mm -hmm. Jag tycker ja. det där är så intressant, för att om man tänker sig att vi liksom... Vi är ju ganska uppkopplade som vi är på våra telefoner idag. Och vi spenderar ju ganska mycket tid på menlöst scrollande. Jag tror att vi inne, tjejer tror jag har en genomsnitt på tre och en timme, tre och en halv tror jag på sociala medier idag. Mm. Ja, än än Eller något sånt där. Och Jag tycker det är så intressant med de här nya teknologierna nu när vi går liksom in med alla våra sinnen, hela vår kropp. Um, vi går inte in med liksom det här, utan vi kliver in i ett förstahandsperspektiv i det vi kommer göra. Och jag har alltid på något sätt sett det här lite som en möjlighet nu när vi är i det här liksom skiftet av liksom teknologier att titta på. Så här, men vad var det vi gjorde fram tills nu? Vad är det vi spenderar vår tid med? Och hur kul är det faktiskt när man går in och gör annat? Till exempel jag själv då som har koncentrationssvårigheter, haft ganska svårt att lära mig i skolan på vanliga sätt. När jag kan gå in och lära mig i 3D så är det en helt annan grej mm. kan jag ju säga. Och det finns ju massa forskning bakom det också. Så jag har alltid sett det som att så här, shit, nu har vi möjlighet att faktiskt titta på vad vi spenderar vår tid med. Och för att när man går in med någonting då helt plötsligt så i min värld i alla fall så tror inte jag att man kommer tycka det är lika kul att sitta och scrolla på TikTok menlöst, alltså på det sättet. Om det här blir liksom huvudmediet mm. där man går in med sig själv. Mm. Så det kan ju också finnas kanske här en möjlighet till en positiv utveckling där vi liksom ser över det beteendet som vi faktiskt har idag också och ser vad vi kan göra av det. Och vi tackar för den nyfikenhetsrundan och så matar vi in lite mer nyfikenhet. Det har nämligen blivit, blivit dags för... Lyssnarfrågor. Vi har fått in ett gäng lyssnarfrågor här från våra lyssnare. Och ni ska få svara på dem. Och den första frågan lyder så här. Hur säkerställer vi att mindfulness i metaverse inte bara blir en annan form av digital distraktion? Mm. Ordet är återigen fritt. Varsågoda. Det här tycker jag är väldigt intressant, för det beror lite grann på vad man har för livsfilosofi, kan jag nästan känna ibland. Vad man går in med i den här typ av liksom media. Jag vet inte om ni håller med om det, men. Eh, alltså, om man går in i någonting och tror att det är på riktigt eller om man går in i någonting och blir helt uppslukad av det, ja, då är det klart, då är det ju där ditt awareness är där och då. Så det handlar väl väldigt mycket om att i så fall onboarda människor till vad som är riktigt och inte riktigt om vi börjar där redan innan vi går in. Men sen också kanske att börja titta igen på hur tittar vi på internet? Hur tittar vi på teknik? För det här är något som jag funderar rätt ofta på, för för mig så är det verktyg till att göra vissa saker. Det kan vara verktyg för att vara social med kompisar. Det kan vara verktyg för att köpa någonting. Det kan vara verktyg för att lära mig någonting. För mig är det liksom en funktion som jag använder det till. Men så tror jag säkert inte det är bland unga, kanske. För de är det väl en del av deras verklighet på ett annat sätt. Mm. Jag tänker den frågan är... Jag tror inte man kan säkerställa eh, att Nej, det blir mindfulness. Det tror inte jag heller. Eh, för, för det beror ju helt återigen på vem är det som använder det och på vilket sätt. Eh, så att jag tror att som det alltid, alltid är så går det inte att generalisera på det sättet utan Nej. det kommer vara grupper av människor som hittar mindfulness på olika sätt eh, och sen kommer det vara andra som absolut inte gör det. Så att jag tror att det är väldigt svårt att, att svara på eh, hur, vilket det alltid, alltid är och, och det är alltid lätt att, att generalisera på det sättet, eh, vilket vi inte kan göra. Så då svarar jag på den frågan. Mm. Jag håller med eh, och jag tror att man ska skilja på om man blir beroende, mm. eh, för då är man ju också uppslukad mm. och man är där med hela, hela sig. Eh, då är det inte mindfulness i, i, i min bok i alla fall, eh, utan då blir det, då blir det destruktivt. Mm. Medan det kan vara de som eh, verkligen hittar sin oas där, och, och som ändå på något sätt kan kontrollera, kontrollera sitt eh, beroende, höll jag på att säga då. Eh, jag, alltså jag spelade ganska mycket när jag var yngre, till exempel, vid Så jag vet ju hur lätt det är att bli indragen i det och tro att det nästan är en del av din verklighet. Och det är klart, med en 3D-miljö där du är ännu mer immersed. så är det klart att det kommer säkert bli väldigt mycket tydligare, väldigt mycket snabbare mm. eh, beroende, jag tänker mig. Tack hörni. Vi har fått en till fråga här som lyder så här. Är inte befintlig mindfulness redan en flykt in i ett inre metaverse? Oj, vad filosofiskt. Ja, väldigt ja. filosofiskt. Um, jag tänker så här, befintlig mindfulness, det, det är också så olika för olika människor. Uh, och ett inre metaverse, uh, jag tänker att för mig är det, måste vi förflytta de typen av ord in till oss som människor? Jag tycker i alla fall att det är när man har hittat sitt sätt att landa, och hitta liksom lugn, få lugn och använda olika verktyg som ser så olika ut, så handlar det om att landa i sin egen känsla av sig själv, sitt inre lugn och så vidare. Så att jag motsäger mig lite att vi ska prata om ett inre metaverse. Faktiskt. Jag håller nog med om det, för mig är metaverse någonting man gör, mm. på något sätt, hela tiden. Och när man är i sitt inre så kanske man bara är mer oavsett vad det man gör här ute på något sätt? Ja, nej jag kan inte tillföra någonting där. Metaverse är, är en annan plats än, än, äh, än den inre platsen. Mm. Äh, så att Det finns ändå någonting, äh, en, en, en yttre dim dimension äh, som särskiljer det. Så ja, jag håller med. Nästa fråga tack. Nästa <laughs> fråga kommer här. Vi fortsätter på det här spåret. Hur förändrar integrationen av VR och AR i mindfulness-praktiker vår uppfattning om verkligheten? Den mm. frågan passar jag på. Ja. Det, är nog, det, är ju en, det kommer ju bli en filosofi, alltså om man pratar filosofi, vad som är verkligt och inte. Om vi börjar där så kan jag tänka mig att den yngre generationen. Eh, kommer säkert ha en annan uppfattning om vad som är verklighet och inte. Jag tror jag läste någon rapport till exempel under pandemin att där så var det väldigt många barn som. Då istället gick in och spelade mycket Roblox och Minecraft och andra och då solidifierades de här minnena i deras. Liksom, kärnminnen och för dem så blir det liksom en verklighet att förhålla sig till, för det är så som de kommunicerar och umgås med sina vänner. Så jag vet inte om, om liksom, vad som är verkligt kommer att skifta på något sätt. Mm. Jag, jag, jag tar tillbaka. Jag tänkte, så roligt om man tittar på det som man ser hur unga använder, den digitala generationen, så är det ju jättetydligt jätte att de inte gör någon skillnad på det som är i verkligheten det som de har i sin telefon, för här har de alla bilder, alla kontakter, hela sitt liv, så jag brukar prata om det att där kanske vi lite äldre um, fortfarande tycker att det är en förlängning av kroppen. Som Marshall McLuhan pratade om redan på 60-talet. Att det är bara är liksom, medieteknologi, blir en förlängning av vår kropp. Så ser man ju på unga att det här är lika mycket mm. deras kropp och identitet. Um, så därför så håller jag liksom med dig att den typen av. det blir mycket, mycket mer självklart, alla den här typen av frågeställningar. Um, så man kan ju titta på det som har varit och försöka liksom förstå hur det då kan bli framåt. Uh, så att jag tror absolut inte det kommer vara uh, särskiljande på samma sätt, uh, när man upplever sig själv och sin identitet och vad man gör i sitt vardagsliv. Så att... Men. Jag sitter och fortfarande försöker förstå frågan, men om det menas med mindfulness-praktiker, alltså tekniker, om det är hur man praktiserar mindfulness, så kommer ju VR och AR definitivt kunna bidra till fler, fler sätt att Absolut. göra det på, garanterat. Jag har testat massa olika meditationsövningar och avslappningsövningar i VR och ibland kan det vara skönt att bara sitta och fiska. Ja. Mm. Så... Titta på ett flöte. Ja. Ja. Så det kan nog hjälpa mm. många. Och Samtidigt så, så kan det kanske störa förmågan att fokusera inåt mm. för, för vissa. Så jag tror det kommer tillföra för de som vill. Mm. Mm. Ja. Mm. Apropå det här att sitta och meditera i VR. Så Vi har fått en nyfiken fråga som lyder så här. Hur skulle ett Möte mellan en virtuell sändmästare och en användare ser ut i Metaverset. Spännande. Det beror på hur man vill ha sin senmästare, tänker jag. Vi kan ju, alltså man kan ju bygga och göra precis vad man vill. Det som blir intressant är när man börjar koppla ihop alla de här olika teknologierna nu som samtidigt utvecklas. Vi har ju ungefär sex stycken som når mognadsfas samtidigt. Och innan så har ju de här jobbat väldigt mycket i silos. Men nu när de liksom börjar komma ihop så börjar man ju kunna rendera i realtid så att det ser nästan lika verkligt ut som den här verkligheten. Eller vi kan filma så att det ser likadant ut. Vi kan jobba med digitala element så att du knappt ser någon skillnad. Och sen så tänker jag också att så här med... Det blir spännande också, tänk dig om du har ett AI som du får in alla eh, gamla skrifter i och som kan liksom sitta och svara på frågor. Jag har ingen aning, men det kommer säkert finnas, mass, kommer finnas massa sånt här, tror jag, framöver. Mm. Och motsatsen till det då, så kommer det kanske bli ännu större värde i att äh, mötas människa till människa. För det ser man ju också alltid, när du har alla möjligheter att möta eller hitta olika praktiker på. digitalt, så blir det också värdet av det mänskliga mötet det oh. brukar skjuta i höjden. Så att, jag tycker äh, att det är en av de mest positiva effekterna av den här typen av digitalisering. För att jag tror att vi kommer uppskatta och träffas mycket mer. Och vi kommer göra det på kanske andra sätt än vad vi har gjort tidigare. Som blir lite mer meningsfulla. Mm. Och sen har du alltid den här gruppen som eh, binder sig digitalt. Eller som har svårt att ta sig ur det. Eh, så att den gruppen finns ju också alltid. Det, tänker jag, för det är ju också en sida av att vi inte behöver förflytta oss, vi behöver inte träffas, vi kan göra det digitalt. Så det är de, de två kanske eh, brytpunkterna är det på något sätt. Det vore ju supercoolt att träffa en mm. scenmästare i ett välutvecklat eh, format, där jag, när jag går in i det, vet att det här är ju inte på riktigt. Men eh, ganska snart tror jag att jag kommer sitta där och uppleva att det är på riktigt och, och, och tappar den där distansen som jag kanske går in med. Eh, och Då blir det ju otroligt spännande, tror jag. Mm, tror jag. Mm. Vi är ju 3,75 gånger mer emotionellt kopplat till det innehåll som vi upplever i VR. och Sen lär vi oss också fyra gånger snabbare, så, att man, kan ju liksom så här, man kan ju verkligen använda det också för att bygga sin kunskapsbank eller utveckla sig själv, om det finns den här typen av upplevelser. Mm. Spännande. Eh, en annan fråga här som vi har fått in lyder så här, vilka etiska överväganden uppstår när vi använder metaverse för personlig utveckling? Jag tänker att det liksom på något sätt är ju... Nummer ett, basen är ju precis samma som det är digitalt, liksom online idag. Den basen måste ju finnas oavsett, mm. i skydd. Eh, det är min liksom första tanke, för där är vi ju redan idag. Ja. Så att, vad är det det här tillför då? Um, och då kan man ju börja fundera lite grann. Så här, men vad, den här nya tekniken, vad mäter den också? Vad, vad finns det för nya möjligheter? Och till exempel så är det ju så här att de nya headseten som kommer, de kommer ju kunna mäta ögonrörelser, också dina ansiktsuttryck för att kunna mimera dig när du är där inne. Och det blir ju också väldigt intressant tycker jag, för att då kan du ju mäta känslor, ansiktsuttryck, och saker du funderar på kanske innan du ens nästan själv hinner tänka om om du förstår vad jag menar. Mm. Det tycker jag är lite intressant, för det kan man ju använda både positivt och negativt. Mm. Och att äga den datan själv. Mm. Den, nu, jag tänker den... Nu, jag får ju vara lite så här kritisk då. Det är min roll här nu. Jag tänker också att det kommer vara jättemycket data som finns yes. på något sätt. Och hur den kommer kunna användas. Och det kommer också vara, finnas väldigt, väldigt mycket data. För det säger jag redan nu, det finns alldeles för mycket data, så man vet knappt vad man ska göra med all data. Så den sidan finns ju också. Så det beror ju helt på vad man går. man bara in liksom helt privat och har skrivit på något? Det här jag gör jag privat när jag går och träffar min scenmästare. Var kommer all den här datan om mig som person att finnas? Kommer den användas på något sätt? Jag vet, jag håller ju själv mycket på med, till exempel i reklambranschen pratar man ju jättemycket om all den här datan som börjar genereras, hur man ska kunna använda den, men hur använder man den? Vad är det egentligen datan säger och på vilket sätt kommer man liksom använda den? Så det finns ju många andra sidor, tänker jag, utav all data som, som kommer genereras, som blir intressant att förhålla sig till. Frågan är om det blir mer tydligt? Uh, no, också. Nu tänker jag återigen det här med att man liksom går in och att det blir så mycket nytt som mäts. Vad det sätts i proportion till det som redan mäts uh, idag digitalt. För jag tror, alltså, ju mer jag själv tittar på det, desto mer inser jag ju att man säger ja till rätt mycket. Mm. Som man liksom inte riktigt tänker på att man säger ja till. Mm. När man laddar ner appar till exempel i telefoner och sådär. Så alltså man, vi ger ju upp rätt mycket Absolut. redan. Ja. Så kan man liksom, för att jag har till exempel sett nu när det här börjar ske att det kommer också upp nya typer av bolag. Till exempel hur du kan äga din egen data. Hur kan du liksom samla all din data under dig själv och bestämma hur den ska användas och när du ska sälja den? Och det tror jag också är en sån här ny vad ska man säga, möjlighet mm. som vi konsumenter kan ta makten över och ta igen, att mm. ta tillbaka den här datan, för det missade vi ju helt. Mm. – jag, jag tänker Det är också intressant, för svenskarna och internet brukar, de mäter ju nu hur man förhåller sig till eh, in, integritet och säkerhet och sådana saker. Och då, bruk, då, då kommer jag komma ihåg siffran direkt, men då är ju oron är i uttrycks väldigt, väldigt högt, samtidigt som man då sitter och delar med sig ja till höger och vänster och skriver på sociala medier exakt hit och dit som sen då används på olika sätt. Mm. Uh, så att jag ty tycker också att det finns en väldig okunskap, mm. uh, måste man säga, mm, både bland yngre och äldre, uh, hur, vad man faktiskt tillåter och sen att man sitter och är jätteorolig. Så att, Mm. Kanske borde onboarda alla innan man går in. Mm. man kanske göra det innan mobilen också. Ja, ja exakt. <laughs> Framförallt så kanske det skulle finnas lite förenklade avtal, att de inte är 50 sidor som man då ska bara scrolla sig igenom. Mm. Utan att man har... Det här. Du, om du tackar jag till här, då innebär de här fem punkterna. Någonting sånt tror jag skulle verkligen behövas. Så att behövas. För då får man åtminstone upp liksom någon sorts medvetenhet. Mm. Vad jag godkänner när jag liksom bara scrollar igenom ett avtal. Så att, finns det finns mycket man skulle kunna göra där för att förenkla för användarna, tror jag. Jag tycker etiskt är en superstor fråga och eh, vi skulle behöva uppdatera etik och moralbegreppen. Vad betyder de idag? För eh, med globalisering och digitalisering så har allas lokala, nationella värderingar spets ut. Så att vi har någon slags blandning av allt mm. i, idag som vi inte riktigt får grepp om. Och vilket i alla fall som jag ser det speglas i de förebilder som, som vi har idag. Och då menar jag inte positiva. De flesta vi, vi ser idag mycket av är, är ju förebilder som inte är toppen. Om man pratar om världsledare och, och så vidare. och så glida över till, eh, apropå vad vi säger ja till. Eh, om man slent <kling> slentrianmässigt bara säger ja till eh, cookies för att få tillgång till sajter som man går in på så, här, så eh, det är det ju in inte sällan 650 olika företag som står raddade där. Om man faktiskt tittar på, om man säger nej, jag vet inte, jag vill kolla lite mer. så är det ju en lista som aldrig tar slut. Jag eh, har roat mig med, med det under en period. Jag, jag lyssnade säger på... Ja. Va, va, jag säger ah, ja, det är bara att säga ja. nej, absolut. Men det kan vara intressant att titta mm. ibland. Vad har de för några som de försöker... Eh, jag lyssnade på en, en podd, apropå att Schibsted eh, köper loss eh, den publicistiska delen nu eh, och lägger över i stiftelsen, så, så hamnade jag i förlängningen där i en norsk podd som var spännande där man är orolig för att staten är så långt efter när det gäller datahantering att loppet är nästan kört. Eh, och att vi människor inte fattar det här som du är inne på, hur mycket vi ger ifrån oss till kommersiella bolag. Mm. Men under pandemin så var vi mycket mer restriktiva med att dela med oss när staten ville försöka smittspåra och därmed behövde lite hjälp med datainsamling. Det tyckte vi inte om. Men vi ger gladeligen bort så mycket som vi inte begriper till eh, eh, amerikanska bolag. Mm. Eh, lång, lång utvikning på att jag tror att etiken, moralen, värderingarna behöver liksom en uppdatering. Mm. Eh, Anhalt, ja. Eh, ja. För annars hamnar vi, eller fortsätter vi, i det vi är idag där... Ja I men you can't push the river. Det är som det är, utvecklingen mm. finns där. Eh, så det kanske behövs lite lagar och restriktioner för att få ordning på, på uppdaterad etik och moral. Mm. Men eh, vi, kan, vi, kan, eh, vi, må, vi måste sluta se upp till eh, de som tjänar mest i världen och, och ligger längst fram i utvecklingen av teknik och digitalisering. Om, om vi inte sympatiserar med deras etik och moral. Det, det blir ju också så här, vad man väljer att lägga fokus någonstans. Massmedia har ju lagt fokus på metaverse otroligt mycket, och framförallt skulle jag säga, i Norden och Sverige, på det kommersiella. Spel, gaming, social media, kommersen. Liksom, bara där. Istället för egentligen de faktiskt riktiga eh, Vinningarna för mänskligheten som ligger precis som internet gjorde i utbildning, kommunikation, mm och liksom lärande och hela den biten. Så det är ju synd också att man liksom inte lyfter det mer på ett Verkligen. annat sätt, mm. så att man kan ha den typen av diskussion. För ofta när jag sitter och till exempel och diskuterar, så blir det väldigt mycket, hur ska man tjäna pengar på den typen av... Mm. Hur ska man göra det på den typen av... Istället för att säga, okej, okay, här kan vi faktiskt lösa rätt mycket av många problem, som vi faktiskt har, om vi använder det. Men, men jag tänker för det är väl lite som du säger, det är ju för att det är stora kommersiella bolag som sitter bakom utvecklingen till stor del. Uh, för jag tänkte ju samma med AI när man pratar om AI nu. Uh, det är inte um, stiftelser eller um, forskningsuniversitet som står bakom, utan det är de här stora kommersiella bolagen, och där ligger väl ett stort uh, problem, just det här som du säger. Jag till exempel har jobbat med Utbildningsradion mycket, och de, de kan jag använda väldigt mycket av den här tekniken när det kommer till utbildning, och jag tänker bara det som har hänt på TikTok, där de har läsning av böcker som verkligen har fått ett jätte, jättestort genomslag bland unga. Men det är fortfarande de kommersiella aktörerna som är de som sitter bakom, och det, det är ju problematiskt, apropå som du säger. För också vad, hur tänker vi på hur det kommer att användas och på vilket sätt? Så finns ju det där bakhuvudet, att ja, men det är ändå någon sorts tjäna pengar mm kultur som liksom ligger bakom. Så där. Ja, men Om man tänker på det, de första egentligen som skulle gynnas av den här typen av teknologi, det är äldre kanske, på äldredomshem, som kan få en annan livskvalitet, vara ute och liksom röra sig, träffas på ett helt annat sätt, få en helt annan rörlighet. Eller kanske eh, ungdomar, barn, skola. som skola, okay. som har inlärningssvårigheter. Jag mm. tänker på mig själv, hur jag hade klarat skolan hundra gånger bättre, mm. om jag hade kunnat lära mig på ett annat sätt. För att, jag menar, skolan ser ju likadan ut som den gjorde för mm. flera hundra år sedan. Och ändå så har vi den här snabbrörliga världen nu. Så att det, och det är ju ingen som vill lägga pengar riktigt där, än. Nej. Men jag, jag tänkte på Sverige, vi gjorde väl den... Hade inte vi en PC-reform på 90-talet? Där staten subventionerade eh, datorer. Och så fick alla hem och så började alla liksom hålla på med det där. Och då fick vi en ganska fin export av techbolag. Eller musikinstrument för den delen också. Mm. Så man kanske behöver investera lite för att liksom höja kunskapsnivån, så att det inte blir så här att det bara hamnar i knät på oss. Och sen ska vi liksom bara börja använda det. För jag tror att det, det bygger mycket på att vi liksom inte målar upp det här som en stor mörk våg som kommer, en teknikvåg som är skrämmande, utan att det här faktiskt är någonting för alla. Mm. Ja. Absolut. Men, och det gäller ju AI också. Absolut. Men det, och det är ju en viktig fråga, för jag tänker så är det ju alltid med stora skiften. Mm. Att vi har en stor oro för det, så att det kan man ju titta tillbaka på egentligen enda stort ja. medieskifte, mm. teknikskifte, som vad det inneburit. Så det ligger ju i liksom allmänmänskliga mm. <laughs> sättet att vara, tror jag, och förhålla sig till att vi är rädda mm. för det som vi inte känner till. Vi går vidare där med en till aktuell lyssnarfråga, som lyder så här. Längtar ni efter att skaffa Apples nya VR-glasögon? Och vad tror ni att deras produkt har för roll i utvecklingen av metaverse? Ja, jag ska faktiskt testa dem idag. Jättepepp eh, på eh, de här. Eh, jag kan bara snabbt säga att jag tror att eh, Apple kommer ha samma roll som de hade för smarttelefonen. Alltså att det blir ett iPhone moment lite grann. Alltså jag menar, vi har på. Jag har kört det här bolaget nu i <hör> sju år. Och i början när jag gick ut så var det som att jag var ute med liksom en framtidsmaskin liksom som jag skulle försöka visa. Nu börjar ju folk förstå så här, okej, okay, vad ska vi använda det här för? Vad är det till för? Men jag tror att Apple har ju liksom en historia av att kunna göra snygga produkter, bra innehåll, så att man liksom också kan få den känslan. För problemet är, jag tror jag, att vi översålde den här teknologin alldeles för snabbt. Mm. Vi sålde en vision som vi kommer komma till, men där vi liksom inte riktigt är än. Mm. och Jag tror att Apples roll i det här kommer bli att de kommer nog släppa det här första, som får massan att verkligen förstå hur man ska använda det här. Och då framförallt i jobb och i kreativa yrken och i samarbete, tror jag. Jag kan då svara att nej, jag längtar inte efter det. <laughs> Men jag tror att du är helt rätt. För så är det jätte, jätte ofta med teknik och du kan se... Det tar mycket, mycket längre tid än vad... Och liksom, det här att man har idéer och det tar en otroligt lång tid, både för användare och för tekniken och så att mogna. Så ja, jag tror också att det här kan vara någon form av eh, tröskel, eh, faktiskt. Och jag längtar, eh, som du. Jag har inte förmånen att få testa den idag, men så fort jag får möjlighet kommer jag göra det, absolut. Eh, och det är för att, jag tror som du, eh, de, kommer, de släpper ingenting om det inte är bra. Så jag tror att det kommer vara en, en häftig upplevelse. Sen med det jag jobbar med idag när jag tränar hjärnor så ser jag stora möjligheter med att göra eh, hjärnträning i, i det här formatet. Eh, idag, sen, sen kom, Jag hoppas och tror att eh, det personliga mötet som var det riktiga eh, mänskliga mötet eh, som var inne på tidigare kommer alltid eh, slå. Det, det virtuella eller digitala, men eh, jag tror att det kommer kunna gå att göra riktigt spännande saker med det vi jobbar med i, i, i den här världen. Kan, kan du ge ett exempel? För jag, tänker, jag har ju sett er, ni och jag har ju mycket väldigt fysiska övningar, som också kräver ett samarbete, ofta med andra människor. Eh, kan du ge några exempel? Hur skulle jag kunna träna? En, en hjärnövning till exempel med hjälp av era glasögon Ja, men jag tror att eh, i, i, du, du kan ju kasta bollar eh, virtuellt och, och, och göra allting som du kan i verkligheten eh, med, med rätt programmering i det. Eh, det handlar ju också om eh, kommandon och instruktioner som eh, absolut kan göras eh, av en dator likväl som av, av mig som person. Och, eh, så jag tror att eh, jag tänker att det går att göra precis vad som helst. I, i, uh... Jag tror ju att nummer ett så behövs det. För, och sen nummer två så kommer det ges nya möjligheter tror jag också för att göra det lite roligare och kanske en del av vardagen på ett annat sätt. Om man jobbar in i det här, då jobbar man ju i en 3D miljö. Jag testade det för några år sedan, till exempel i USA, att sitta och jobba med ett par um, um, AR-glasögon så att du ser igenom. Och så efter man har jobbat ett tag så är plötsligt så var det som en lotusblomma som började röra sig så här. Tänkte, vad är det här för någonting? Och då insåg jag att den följde liksom mina andetag. För att så här säga till mig att nu är det dags att ta en liten paus. Sen är plötsligt så kommer, kom det upp massa maneter som simmade så här och bara musik och så bara stängdes allt ner. Och så fick jag liksom bara... Ja, ah, just det, jag ska ta en paus. Och så kunde jag sitta där och bara... Så att Det var liksom inbyggt i den upplevelsen. Så jag tror också att det finns många möjligheter att liksom... Okej, okay, nu bygger vi in en paus, nu gör vi det lite roligare där. Nu, ja, så att, jag tror man kan göra hur mycket som helst. Ja. Mm. Ja. Hörrni, vi hinner med en riktigt nyfiken idiotisk eh, fråga till här eh, Som lyder så här, kan digitala avatarer uppleva mindfulness? Och hur skulle det påverka deras interaktioner med användare? Jag svarar bara nej, det kan de inte. Nej. Men varför? Vill ni utveckla? Det? I, så, ja, I sådana varför? fall är de väl programmerade så? Alltså, jag tänker ja, det ja. liksom... Alltså, en digital avatar är ju en, en, inte någonting som är riktigt liksom person bakom, utan en digital avatar är ju oftast någon som du ska vara, för att liksom gå in i någonting. Så att jag tror att den digitala avataren är egentligen ett skal, skulle jag säga. Ja, men den kan väl inte känna känslor och uppleva saker egentligen. Sen kan den härma känslor och härma upplevelser. Men... Ja. <laughs> ja. <laughs> Jag byter in en annan fråga. Jag längtar till Apple Vision mm. <laughs> jo, Du sa att du inte längtar till Apple Vision Pro och jag blev nyfiken på att höra varför du inte längtar. Mm. Uh, för att jag... Kan man vara så himla tråkig? Jag känner man sig så här otroligt gammal. Jag, har liksom, jag känner inte att jag har ett behov av det. Uh, när du berättar här om att ja, men du sitter med och ser blommor och maneter och så där. Uh, jag tror att det är jättemycket för att jag själv, dels om, nu, om vi pratar ur ett mindfulness-perspektiv- så har jag inget behov av det överhuvudtaget. Alltså jag, jag har hittat sätt själv, så att jag, jag hamnar aldrig i den situationen. att jag sitter liksom Så, så om vi pratar mindfulness-perspektivet så tror jag det är det. Och visst, det skulle säkert kanske vara jättekul i någon form utav eh, upplevelse, att det skulle vara ett nöje på något sätt. Eh, men det är inte så att jag jag så här- wow, jag måste springa ner och testa. Och jag, vet, jag kan också vara skadad, för jag har ju haft barn som nu är lite äldre, som har gått igenom och testat det som har varit förut. Och det ser man också väldigt tydligt att har du testat det som varit som inte var tillräckligt bra eh, teknikmässigt, då tar det ganska lång tid innan du också blir sugen på att testa det som är bättre. Eh, det, det såg vi jättetydligt till exempel när alla, skulle, alla företag skulle göra appar. Eh, och det var otroligt många dåliga appar som kom, som inte fungerade. Vilket innebar att eh, de som hade testat en app, där den inte fungerade bra, då var tröskeln jätte, jätte hög för att när företaget kom en uppdaterad mycket bättre fun funktion på. Så alltså jag tror att det kan vara det. Jag har liksom varit med och sett mina killar som varit superintresserade och också stö liksom stött deras intresse och sen så har det funkat så dåligt. Så det kan vara det också faktiskt. Mm. Tack för det. Tack för att ni har svarat på våra lyssnarfrågor. Det är dags att gå vidare. Och Vi har kommit fram till det vi kallar för nyfiken idiot extravagansa. Här har ni nu möjlighet att dela med er av spaningar och annat som ni har lärt eh, er med tanke på det här ämnet. Och att helt enkelt säga det som inte har blivit sagt i samtalet. Varsågoda. Oj, oj, oj. Ja, förlåt. Men jag, ja, men, nej, men jag tänker på en sak som jag funderade på inför att vi skulle ses som eh, faktiskt skulle kunna möjliggöras eller skyndas på genom eh, den tekniska utvecklingen, AR, VR. Eh, Jag och, och Nu pratar jag utifrån att eh, jag är ju eh, absorberad av hjärnan just nu, sedan ett antal år tillbaka, och tränar hjärnor. Jag, jag tänker att idag kan vi ju väldigt lite om hjärnan, och om vi gör hjärnträning idag så är det mental träning eller det är koncentrationsträning, vi tränar minnet och ganska fattigt som vi beskriver det och som vi kan utföra det. Och jag tror att vi kanske kommer kunna ganska snart beskriva hjärnträningen precis som när vi tränar kroppen. Att ja, men Nu är det konditionsträning, nu är det styrketräning, här är triceps, här är biceps, här är de muskelgrupperna, och där förstår vi ganska mycket och det finns yoga och det finns... Jag tror att, eh, jag tänker att med hjälp av tekniken så kan vi hitta nytt språk för hur vi kan träna hjärnan och även nya sätt att träna hjärnan. För där är det... Eh, det finns massor att göra och det finns eh, otroligt kul och bra sätt att träna sin hjärna på. Eh, men ju, ju mer vi kan måla det här och beskriva det här och få ett större språk kring det, desto bättre. Mm. Mm. Ja, jag, då tänkte jag, du var lite grann inne på uh, unga kvinnor och hur mycket tid de lägger på sociala medier. Och då, då tycker jag att det är spännande, för när man tittar till exempel på um, de som spelar mycket, och det har ju varit mest killar, mm. många tjejer spelar, uh, och då tycker jag att det har varit superintressant att det, det räknas inte in i sociala medier när man tittar på, apropå mätningar och så vidare, då är sociala medier, det är helt annat. Spel är något annat. Eh, vilket har gjort att när man tittar då på hur unga blir och vad de använder för olika tekniker, så har man som, ja men unga tjejer, de blir så sociala och de kan skriva och de blir bättre på att skriva rapporter i skolan sig och så. Killar sitter bara och spelar och de blir liksom, eh, ja, det blir, som sitter i en burk och jag som då har sett Uh, unga, för visst det var ju så, först att man och spelade i sin egen burk med ett, ett spel som du liksom bara hade i din egen dator. Uh, jämfört med idag, när man tittar på unga killar som spelar, de är extremt sociala. Alltså de sitter och pratar med varandra hela tiden, de kanske sitter med sin mobil, och ser, liksom, ser varandra. Uh, det är ju extremt socialt och man ser ju från olika forskningsstudier att de som spelar mycket utvecklar olika sociala förmågor. Att leda andra människor, att fatta snabba beslut och så vidare. Och så, vidare. så jag tänker apropå, för vi har ju varit inne lite på pratat om att vi lever i ett extremt individfokuserat samhälle. Att det skulle finnas en möjlighet att de här nya teknologierna gör att vi också skapar större gemenskaper. Att vi liksom går lite ifrån superfokuset på individen som inte är bra för samhället. Det har du och jag pratat mycket ja. om. Vi behöver komma till nästa steg, där vi återser gemenskapen och tar liksom ansvar för varandra. Så att det tycker jag skulle kunna vara en förhoppning, att man blir, får en ökad känsla för social gemenskap, faktiskt. Mm. Uh, Gå från sociala medier, som inte alls är sociala egentligen, utan extremt individfokuserade. Jag håller helt med om det. Jag tycker det är, precis som du säger, så intressant också det här med spel och sociala medier, för sociala medier för mig, det är ju det är bara majoriteten är ganska menlöst mm. av det man gör på sociala medier, så det känns som om att man vill liksom byta ut det mot någonting annat eller man vill liksom. Den här teknikskiftet känns som att det kan liksom ge oss en liten nystart eller liksom skaka om saker och ting lite grann. Och jag tänkte också på det. Nu är den här rapporten lite gammal, men. Det finns ju en rapport till som visar att eh, VR är lika starkt som LSD eller eh, andra typer av den typ av drag för transcendental upplevelse. Det vill säga att du kan liksom påverka eh, någon så pass mycket för att du upplever allting från ett förstahandsperspektiv. Ungefär som att du verkligen är på plats. En av de första upplevelserna jag testade när jag testade VR 2016 eh, var att jag åkte till ett flyktingläger och fick följa en flicka där i, ja, under hur hon hade och det går ju liksom inte att vända bort ansiktet. Det går ju liksom inte att titta bort utan du står ju där med henne, ser hur hon har, du känner hur hon hur hon spenderar sina dagar. Så att kunna bygga de här broarna igen tror jag att vi kan lyckas mycket bättre med den här tekniken än med 2D-tekniken. Jag upplever ju att vi har blivit ganska bedövade av um, smartphones, det vill säga att vi kan gå in och säga egentligen vad som helst. Vi kan trolla vem som helst, vi bryr oss inte liksom på samma sätt, för vi tänker nästan inte att det är människor där bakom. Mm. Men när man går in i förstahandsperspektiv så blir det en annan grej. Och där kan man ju också jobba på helt andra sätt med mobbing. Man kan ju jobba på helt andra sätt med vad man säger till folk, för man kan ju få andra typer av reaktioner. Det slog mig att till exempel, tänk om man står och pratar med någon inne i en 3D-värld, där någon säger någonting som är liksom Mobb mobbning eller någonting. så att den personen som blir det bara får värsta superkraften och bli hur stor som helst och bara jaha okej. Okay. Alltså det finns ju hur många olika sätt som helst som vi kan liksom föra samman människor igen mm. eh, genom de här teknologierna. Och det tycker jag vi ska lägga mer fokus på istället för att prata om hur ska vi översätta den här världen som vi kanske inte riktigt är jättenöjda med och göra den exakt likadan. Mm. Mm. Tack så mycket. Bra. Tack. Hörrni, vi går vidare. Det har blivit dags för en utcheckning och frågan lyder, vad har du lärt dig idag? Vi börjar med Katarina, varsågod. Oj! Vad har, jag lärt mig, vad har jag lärt mig? Jag tycker att det var jätteintressant att prata med dig som jobbar med det här utvecklingsmässigt, som är mycket mer i det. Så jag har väl lärt mig lite mer om tankar kring vad Metaverse kan bli. Vad man, om det nu inte blir en tidning som man bläddrar i, apropå hela den diskussionen om vad ska en tidning på nätet vara? Ska det se ut exakt som papperstidningen? Nej, det ska inte det. Det måste bli någonting annat. Så jag tror att det, jag tror att ta med mig det faktiskt. Tack. Daniel, vad har du lärt dig? Oh, jag, skulle, jag behöver egentligen lite mer tid för att tänka efter, så, sån är jag. Men, men det han reflekterar nu det är att ämnet för samtalet Mindfulness och metaverse, om jag bara känner efter så har det till 20 handlat om mindfulness och 80 om metaverse. Och, och för mig översätter jag det till 20 människa, 80 teknik. Eh, och då säger jag, inte bra. <laughs> mm. Ja, gud, jag behöver också egentligen lite mer tid för att tänka efter och låta allt smälta. Men eh, jag tycker att det är intressant att hur man än pratar och hur man vänder och vrider på det, så ser vi ju liksom samma typer av utmaningar och att vi behöver lösa dem. Och det tycker jag är ganska intressant, att vi inte liksom alltid kommer från utan att vi, här, ja, men vi ser det lite samlat. Och även fast vi kommer från olika håll, att man liksom kan hitta lösningar däremellan, det tycker jag är ganska spännande. För Innan så är det ju väldigt siloaktigt när man mm. jobbar, upplever jag. Mm. Man är emot eller för, eller det är mörkt eller svart. Eller människa maskin. Ja, eller människa och, maskin. Ja, eller ja. Människa och, maskin. och eh, Men att man kan ha de här diskussionerna, det tycker jag är tyder på en bra utveckling. Ja, håller med. Mm. Nice. Daniel, vill du väga upp den här procenten lite och slå ett slag för mindfulness. Michael ja, det, det? Det kvar. Ja, men, äh, ska jag slå ett slag så är det ju glöm inte bort äh, dig själv i, i, äh, i vardagen. Vi, äh, om jag ska, någonting som vi brukar mässa när vi är ute så är det att äh, vi är så vana idag vid att bli distraherade och vår hjärna har blivit så van vid det. Så att när vi inte blir distraherade så, så söker vi distraktion utan att vi förstår det och vet om det. Mm. Eh, och, och jag vill bara egentligen lyfta upp att börja bli lite medveten om eh, dig själv, var du har ditt fokus. Låt inte ditt fokus eh, fångas av, av eh, saker utan styr vad du lägger det på. Nice. Bra. Djurt, ja. Va? Ja. ja, Det, det vägde upp procenten tycker ja, jag. jag det nu blev jag det bra. Fem. Ja. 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 Vad ligger vi på? Ja, ja 23. Snyggt. Vi ja. går åt rätt håll. Tack hörni. Vi är klara med det här samtalet för nu. Vi kommer att återkomma till de här ämnena, men vi har några nästa steg. Nyfikna idioter är tillbaka den 12 februari, alltså nästa måndag klockan 11 till 12. Och det går att följa Antagonia live både på YouTube och på Spotify. Och om du själv har idéer eller förslag på samarbeten eller kopplingar som vi kallar det så kan du höra av dig till info.coopla.se Stort tack för att du varit med oss idag. Vi ses nästa vecka.